Okej, okay, det är onsdag. Ja. Det är dag 14 är det på Summer Edition. Och vi skäms lite grann idag, Björn, för sändningen igår. Nej, igår, det är så mycket grejer som ska ros i land här i vår klubb. Det är så mycket grejer på gång. Vi kan inte avslöja allt, men en hel del. Mm. Så att idag har vi kallat in hela personalen. Mm. Vi har allt från Ludde Lutfisk till Andreas och Bita Elisabeth är här. Och så har vi ju de hygienerna med. Hygienerna här nere i hörnan också. Så att, och sen vad sa vi? Torsdag nästa vecka. Nästa torsdag på Sveriges flaggas dag, om man får säga det. Jag vet inte längre, men det är i alla fall det vi firar då. Då är det sista matchen, får vi se om det blir spännande. Mange har ju dratt en liten lucka här nu. Så han har ju sina 18 tur. Han har dratt en liten lucka. 18, 15, 12 står det. Det är 3 ner till Björn, 6 ner till Stecke som igår sa. Det är kört, sa du. Det har sagt förut. Ja, det har du sagt förut. Mm. Du försöker med den där sympati. De ska börja sympatisera med. Ja. Nej, men du var ju... Ja, men var inte det där vid... Sexy Baby? Var det inte då? Någon gång när du... Jag låg där med förklädd på marken. Ja, och bara klappa flatorna, handflatorna mot marken. Och, det var... Då var du inte så lycklig. Nej. Okej, vi kör nu. För fansen. Ja. In i mitten, långt in. Oj, viktigt. Ta den nu, Stefan. Ja, han tar det. Det är bra för mig också. Dansa nu. Dansa inne på Pont, restaurang Pont. Jag kör en sittande. Ja. Blir det också en, det blir minus 6. Ja. Ja, nu hämtar du till alla. Stefan tog hälsosallad idag. Ja. Hälsosalladen gav resultat. Ja, verkligen. Då är det 18, är du kvar på 16, 14. Ja. Glappet minskar, Mange. Ja, det tättnar. Hämta nu, gå.